Järnvägen är vårt mest miljöanpassade transportslag. Ett ekologiskt uthålligt samhälle kräver att en större andel av våra resor och transporter sker med tåg. För att människor och gods på ett säkert sätt ska kunna färdas på järnvägen måste banvallar och bangårdar hållas någorlunda fria från vegetation. För Banverket är ogräsbekämpningen en säkerhets- och arbetsmiljöfråga. Lokförare måste kunna se signaler och tavlor tydligt. Dessutom finns det risk för spårhalka då vegetationen minskar friktionen mellan hjul och räl som kan göra att tågen inte kan stanna i tid. Dessutom kan mycket växlighet i spåren dölja spårfel och detta kan ju få ganska allvarliga konsekvenser. Det är även en arbetsmiljöfråga då de som arbetar i spårområdet inte ska vara skymda och det ska inte heller finnas risk att de halkar då på grund av mycket vegetation. Att bekämpa vegetation på järnvägen är en säkerhetsfråga. Att det görs på rätt sätt är en miljöfråga. Banverket har genom åren prövat alternativ till kemisk bekämpning av ogräs. Men hittills är kemisk bekämpning det mest ändamålsenliga. Mycket forskning läggs på att hitta preparat med rätt egenskaper vad gäller både effekt och miljö. Vår rekommendation om vilket preparat och vilken dos som Banverket ska använda, den är ju baserad på en avvägning mellan hur effektivt det är, det måste vara tillräckligt effektivt mot ogräsen, och hur det uppträder i banan då. Det måste brytas ned tillräckligt snabbt och det får inte vara för rörligt så att det når grundvattnet. De medel som används ska inte bara vara effektiva mot ogräs utan man måste också säkert veta hur preparatet uppträder i banvallen efter besprutning. I ett miljökontrollprogram tillsammans med Sveriges lantbruksuniversitet tas därför både markprover och prover från grundvattnet på ett antal platser i landet. Provplatserna är valda utifrån jordart, geologi, terräng, klimat, grundvattenbildning och banvallens uppbyggnad. Teoretiskt så ska ju det här bindas ganska åt jorden och det ska brytas ner. Men visst, på ett sätt så kan man ju tro att någonstans i något prov borde vi få ett genomslag någon gång. Men nej, egentligen följer det regelboken. Har bekämpningen gått till på rätt sätt, utförandet, så ska det ju inte heller hamna någonting i grundvattnet. Banverket använder enbart preparat som är godkända av Kemikalieinspektionen. Verksamheten följer Naturvårdsverkets anvisningar för spridning av kemiska bekämpningsmedel. Det särskilda besprutningståget har utvecklats i samarbete med Sveriges lantbruksuniversitet. Metoden innebär att en begränsad mängd kemiska bekämpningsmedel används och bara där det behövs. För närvarande används Roundup Bio med den aktiva substansen glyfosat. SLU har gjort omfattande försök i järnvägsmiljö med medlet som är biologiskt nedbrytbart och som även används inom bland annat jordbruket. Miljökontrollprogrammet har nu löpt i det tredje året som är inne på det här nu då. Och då har man inte hittat inte ett enda prov har man hittat koncentrationer av glyfosat eller av nedbrytningsprodukten AMPA då. Så att det tror vi är representativa resultat i alla fall. I tågets arbetsvagn finns vattentankar, bekämpningsmedel och den utrustning som blandar och pumpar ut preparatet. Styrningen av besprutningen sköts av en operatör som sitter framme i lokets förarhytt. Härifrån har operatören bra uppsikt över spåret och kan göra uppehåll i besprutningen när tåget närmar sig känsliga områden, som till exempel vattentäkter. Ombord på tåget finns också de datorer som styr och dokumenterar processen. Tåget är utrustat med ett positionssystem så att man exakt vet var preparatet har lagts ut. Tågets hastighet vid besprutning är maximalt 25 km i timmen. Det är tillräckligt för att med fartvinden minimera oönskad spridning. Sprutramperna är så utformade att fartvinden pressar ner bekämpningsmedlet mot marken. På så sätt blir avdriften liten och medlet hamnar på rätt plats. Eftersom ramperna kan skjutas ut kan tåget bespruta efter banans behov och efter operatörens bedömning.
Bekämpning sker inte när det regnar eller blåser mer än 5 meter per sekund. För att öka precisionen i ogräsbekämpningen används olika typer av utrustning. För korta sträckor med många uppehåll finns en ogräsbil som kan köras på både väg och järnväg. Bilen är försedd med en fläkt som pressar bekämpningsmedlet mot marken för att hindra vindavdrift. På begränsade ytor kan en så kallad avstrykare användas som stryker preparatet direkt på växtligheten. Men bekämpningen måste då upprepas flera gånger per säsong. På mindre ytor och runt vissa anläggningsdelar fungerar ryggsprutor bäst. Vi har förståelse för att viss bekämpning krävs ur säkerhetssynpunkt. Däremot så ser vi ju gärna att man fortsätter att arbeta med alternativa metoder som kan ersätta den här kemiska bekämpningen. Banverket studerar möjligheten att bespruta med vanlig ättika. Men det kan bara användas på spår med träsliprar eftersom ättika har visat sig ge skador på betongsliprar. Hetvatten och bränning med gasol är mycket energikrävande och har kortvarig effekt eftersom de metoderna bara kommer åt ogräset över markytan. Manuell röjning är tidskrävande men förekommer idag på de restriktionsytor som är undantagna från besprutning. Genom att använda ren makadam i banvallen får ogräset svårt att få fäste. I och med att nya järnvägar byggs och äldre rustas upp minskar därför på lång sikt behovet av ogräsbekämpning. Sveriges lantbruksuniversitet tittar också på andra möjligheter att ytterligare minska mängden kemiska bekämpningsmedel med bibehållen effekt på ogräset. Och gärna då så att man, om man kombinerar Roundup IO med någonting annat, så kanske man kan reducera dosen av båda preparaten så att säga. Man har sammanlagt en lägre dos men en bättre effekt då, om man har någon form av synergieffekt där. Det är någonting som vi tittar på. Inför varje säsong gör Banverket en anmälan till berörda kommuner. Genom dialog vill man gemensamt komma fram till vilka områden som ska undantas så att inte av misstag sker bekämpning vid till exempel vattentäkter, brunnar eller andra särskilt känsliga områden. Vi kontrollerar såklart att det inte sker sprutning inom vattenskyddsområde, men sen är det deras ansvar som verksamhetsutövare att se till att de vidtar sådana försiktighetsmått att till exempel inte enskilda brunnar eller öppna vattendrag förorenas. Banor där vi har mycket växtlighet och vegetation får en förkortad livslängd som innebär att vi ett utökat underhåll. Och kan vi då få bort vegetationen så kan vi spara väldigt mycket pengar som vi istället kan lägga på att bygga ny järnväg och underhålla befintlig järnväg. Med en ansvarsfull bekämpning av vegetation i spåret kan järnvägen fortsätta att erbjuda ett både säkert och miljömässigt hållbart transportsystem för människor och gods.